sorgen eller tvivlan och sånt kommer med i dansen, liksom glädjen och tillbedjan och hoppet. Ja. Hela gruppen börjar spruta med glädje när det händer. Det här med att tro inte bara i huvudet, någonting som är kognitivt och någonting som är här, utan det handlar också om hela kroppen och om hjärtat och att vi uttrycker tro på olika sätt. Heliga danser går till så att man oftast står i cirkel, håller varann i händerna och så har man en fördansare eller en dansledare som visar små korta sekvenser med mycket enkla steg som man sedan härmar och så upprepas de om och om igen. Ja, men lite som att dansa kring midsommarstången eller julgranen. Jag tycker att det är viktigt för kyrkan i vår tid att synliggöra det här. I dansgemenskapen i Karlstad hade vi längtat efter en andakt, en gudstjänst. Och det har vi haft hela tiden också, fast vi saknade just den där fulla gudstjänsten. Så kände vi att det här ville vi försöka oss på. Se om vi kunde bidra in i sammanhanget. Som riksspelman då, jag pratar om musiken, det har ju dansats bland folket. Så jag tycker det är fantastiskt att få ta in det i kyrkorummet nu. Det måste finnas en schottis med i en svensk dansmässa. Mm. Och sen så naturligtvis polska som är svenska traditionsdans eller hur man ska uttrycka sig. Jag kände som textförfattare att jag måste ha någon sorts tråd i det hela. Så vi påminner oss om mörkret och ondskan i världen. Vi kommer till insikt om vår egen del. Vi ber om förlåtelse. Vi uppfylls av glädje över förlåtelsen. Vi jublar över uppståndelsen. Och så småningom så tackar vi och sänds ut i världen för att ge glädjen vidare. Och det är precis det den här mässan har tagit upp som sitt tema. Man känner sig mer involverad med andra människor på ett annat sätt än när jag är i kyrkan till exempel. Och det tyckte jag var jättefint. Väldigt härligt att röra på kroppen till en mässa så här. Så att man inte bara sitter och är passiv utan att man tar in budskapet genom kroppen. Jag är väldigt trött på åren. De talade åren, ja. Därför var det fantastiskt att få bara få dansa hela mässan. Man får en, kommer på något sätt, kontakt med någonting större. Din ljusa skugga är som en bro mellan det här mer alternativa sättet att närma sig kyrkan och den helt vanliga gudstjänsten. Den är välkomnande. Den välkomnar alla som är intresserade. Det är inte konstigare att röra sig i cirkel än att sitta ner i en kyrkbänk. Man känner gemenskap utan att egentligen titta på varandra eller så, utan man finns där. Då överlämnar man sig till mitten och då blir man befriad på något sätt i gemenskapen med de andra. Då finns det en CD. Det finns alla moment som ska finnas i en gudstjänst firad enligt Svenska kyrkans ordning. Och så ber man församlingens präst att kan du komma och hjälpa oss med nattvarden. Alltså läsa instiftelsorden och nattvardsbönen och vara med när vi delar ut. Och så att man får dansa till, alltså det var jättefint. Så jag vill bara tacka. Och jag skulle önska att det var så här i kyrkan. Då tror jag faktiskt att folk skulle komma. Jag tror det.